Sex personer har förts till sjukhus efter en olycka mellan fyra bilar och en lastbil på E6 vid Landskrona under lördag. Kraschen inträffade på lördagskvällen vid 8-tiden på E6 vid Landskrona. Och några minuter före olyckan inträffade en singelolycka på E6. En bil voltade och landade på taket. Olyckan inträffade 08.36 och enligt Anna Möller vid Region Skånes pressjour var två av personerna allvarligt skadade. Och enligt fotografen André Taiti som var på plats ska två personer ha blivit fastklämda. I samband med olyckan stämkes som uppges ha varit vaken och talbar. Och en oktalbar. Thank you.